Nu tänkte jag prata lite om några av våra vanligaste tamdjur här i Sverige. Och tamdjur, det är ju de djur som lever nära oss människor, som vi har ansvar för, som vi matar till exempel, och som vi har i våra bostäder eller i våra ladugårdar. Gårdsdjuren har vi ju på våra bondgårdar och husdjuren, det är de vi har i våra hem, i våra lägenheter eller villor. Och vi ska börja med att titta på några av våra vanligaste husdjur. Och då börjar vi med hunden. En hund. En hund, flera hundar. Hunden, säger man, är människans bästa vän. Jag vet inte om det är sant, men hunden är ju en väldigt vanlig ett vanligt sällskapsdjur. Sällskapsdjur är ju djur som vi har för att inte vara ensamma, som vi har som sällskap. Hunden alltså. Och katten. En katt. Katter är ju också väldigt vanliga som husdjur. En hund och en katt. Sen finns det ju smådjur i bur och akvarium. Vi ska titta på några. Och här har vi ett marsvin. Ett marsvin. Ett marsvin är ju en liten gnagare. Och ett väldigt vanligt husdjur. Populärt tror jag bland barn. Och marsvinen blir faktiskt uppemot en 8 år gamla. Så det kan vara bra att tänka på om man skaffar ett marsvin, att det är ju ett djur som faktiskt lever ganska länge och som man måste ta ansvar för i många år. Ett marsvin. Ett marsvin, flera marsvin. En annan liten gnagare som är populär som husdjur, det är hamster. En hamster. En hamster, flera hamstrar. Och en hamster, det är ju alltså en liten gnagare som är känd för att den stoppar mat i sina kinder. Den sparar maten. Och det kallas för att hamstra. Och att hamstra, det är något som jag tror att ni har hört ganska mycket den senaste tiden på nyheterna. Man hamstrar toalettpapper till exempel. Men hamstern hamstrar alltid och den hamstrar mat. En hamster. Och det är många som tycker att det är roligt med fiskar, akvariefiskar. Små färgglada fiskar som man har i ett akvarium. En akvariefisk, flera akvariefiskar. Och det finns ju såklart många olika sorters akvariefiskar. I olika storlekar, olika färger, olika former. Och sen har vi en kanin. En kanin, det är också en gnagare. En gnagare är ju alltså ett djur med väldigt vassa, tydliga framtänder. En kanin är alltså en populär gnagare som vi har. Alltså djur, smådjur i bur. Många har kaniner för att tävla i olika små tävlingar där kaniner ska hoppa och springa och tävla mot varandra. Ja, ska vi se. Och vi fortsätter till gårdsdjur. Gårdsdjur. Alltså djur som vi hittar på bondgården. Och jag börjar med en anka. En anka. En anka. En anka, flera ankor. En ko, flera kor. En ko, flera kor. Och här har vi en get. En get. En get, flera getter. En get, flera getter. Och här har vi en häst. En häst.
En häst, flera hästar. Vi har ett får. Ett får. Ett får, flera får. En gris, flera grisar. En gris, flera grisar. Och så har vi höns. Höns. Och höns kan man inte räkna på det sättet. Det är ett samlingsnamn, ett gruppnamn på den här sortens fåglar. Vi har en hönsfamilj kan vi säga. Och då har vi en tupp, en höna och en, förlåt mig, två kycklingar. En kyckling, två kycklingar. Men den här djurarten, eller den här fågelsorten, kallas alltså för höns. Så när bonden säger att han har höns, då har han antagligen både tupp och hönor, tuppar och hönor och kycklingar. Det var gårdsdjuren.